välkomna till en video där jag visar er vad jag äter på en vecka. Jag heter Lova och jag tränar väldigt mycket och jag gillar mat. Så jag skulle vilja ge er lite nya recept och inspiration till nya måltider. Och med det sagt så tycker jag vi kör igång denna vecka med en frukost som kommer här. Morgon, klockan är nu 7 på en söndag och det är dags för frukost. Idag blir det grekisk yoghurt med en halvskopa vaniljproteinpulver, hallon, chiafrön, mandlar och mango. I morse dömde jag en match, ja, då var jag väldigt trött. Klockan var också tidig för man har ställt om till sommartid. Idag så blev det kyckling Alfredo som är en av mina favoriträtter. Jag har lite fetaost och gurka, morot. Sen dricker jag samma saft som igår, med Zero Wild Raspberry. Nu ska vi ta och testa, jag har ju testat det här ute för det är ju en av mina favoriträtter. Och det smakar otroligt gott, det man borde bjuda sin familj på. Eller om man är ensam som mig och bor själv, kan man bjuda sig själv. Det är 9 av 10. Jag är iväg nu på träning så jag behövde få i mig något snabbt. Och den här maten går jättesnabbt att göra. Och den är så god. Den ser inte så gott ut men det är så gott. Det viktigaste att ha på är salladskrydda. Sen är det bara... Och här medan jag lagar mat. Nu ska jag ta och blanda min lax med teriyaki-sås. Jo. Jag tar teriyaki-såsen och blandar med laxen. Och detta kommer bli jättegott i poke bowl. Nu är det dags för middag. Och som ni såg förut så var vi och åt tårta och massa fika. Men nu är det dags för middag och det blir en poke bowl. Jag får en 10 av 10. Jag ska till skolan nu så jag måste skynda mig. Min favoritfrukost och en 10 av 10. Sweet chili sås, det består av lite creme fraiche och en god grön asiatisk sås. Jag är inte helt säker. Med fried rice så la jag till bara lite sojafärs för att få in lite mer protein. Då har jag även ägg och massa olika grönsaker. Det här är något ni borde testa, det är så otroligt gott och det är enkelt också. Thank you.
såna här hemmabakade mackor med lite avokado, tonfisk och ägg på med sriracha. Mm. Det är något nytt, jag har inte ätit det förut och jag hittade receptet på ICA. Super enkelt och gott. God kväll folket, idag blir det rester. Så idag ska jag äta min fantastiskt goda pasta alfredo. För mig som bor hemifrån är det jättebra att laga extra stora måltider, för då kan jag ta och göra matlådor. Jag är lite dålig på det, men jag börjar bli bättre. Så här ser matlådan ut, så nu ska jag bara värma den. Det blir lite parmesan på min pasta och lite fetaost och sallad på sidan om. You and I would go good together. That's my don't know whether you should break my heart or put me together. And those eyes, I don't know whether we should stay friends or we should be together. Idag till middag blir det mina rester på stekt ris. Jag gjorde även en äggröremacka och en skinkmacka med Philadelphia. Och det här är en supergod måltid och det är lätt att göra rester på. Och jag la till en äggmacka för att det är gott. Idag är det fredag och det är dags för en god frukost. Det blev grekisk yoghurt med proteinpulver och lite frukt. Riktigt god kombo. Tjonixen, nu är det dags för middag och idag blir det såna här wraps. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting, men Lovisa tipsade mig. Shout out till Lovisa och i dem så är det lite vegofärs, avokado, det är tomat och creme fraiche. Sen stekte jag bara på pitabröden och ser de ut så här. Jag säger så om all mat, men det här borde ni verkligen testa, men oh my god vad det här var gott. Blev det sån här pasta och jag kan inte namnet på den, men den är italiensk och jag beställde den. Det tog 50 minuter att få den här pastan, så det är bäst att den har smakat gott. Så vi tar och hugger in. Jag beställde den utan purjolök och så sa jag att jag vill ha den extra krämig. Den här pastan gör min lördag så himla bra. Det här får en, ja men en 9,8 av 10. We'll dry up all her tears. And though I know just what you're doing, I still pretend you're right. God eftermiddag, idag har jag gjort farmors recept på ciabattabröd med en kycklingblandning med lite sallad. Det här är så himla gott. Alltså ni förstår inte. Shout out till farmor som har gett mig det receptet. Jag tror himlen har skapat den här maten. Eller det är farmor. När man stoppade brödet i ugnen med lite olivolja så blev det så himla krispigt. Jag har inga ord. Jag har slut på ord. Och idag dricker jag även mango i Zero. Min favorit. Jag lägger en bild här. Med denna middag tänkte jag även avsluta What I Eat in a Week. Och om ni har hängt med ända vägen till detta slut på min vecka, så tycker jag att ni borde ge en tumme upp. Och ni kan lämna en kommentar, kanske på en ny video, videoförslag. Och tryck på prenumerera. Sen så kommer en vlogg på USA snart, för vi åker dit. Om ni gillar videon så ge gärna en tumme upp, för då kanske jag gör en till sån här video. It's 5 a.m. you're awake, and I'm stuck half a world away.